Hej allesammans och välkomna. Jag heter Lydia Capolicchio och vi sänder faktiskt live från toppen av Uppsala konsert- och kongresshus med den här fantastiska utsikten bakom mig, och jag är så glad att vi kan få dela den med er idag. Vi har ett späckat program och under den här stunden ska ni naturligtvis få veta mer om Carpe Futurum, och ni ska också få följa med på en rundvandring för att så småningom äntligen inviga det här fjärrvärmeverket Carpe Futurum. Ja, samarbetet mellan Uppsala stad och Vattenfall har varit jättebra. Vi har tillsammans tagit fram en plan för att minska de fossila CO2-utsläppen, och jag tycker personligen också att det blir en väldigt fint landmärke i södra Uppsala. Ja, detta är onekligen glädjens dag då vi faktiskt har nöjet att prata om en verksamhet som är en viktig del av att hjälpa Uppsala att nå sina klimatmål heter det. Och med mig så har jag ett gäng som ska prata mer om det här. Jag vet att det här är en av era favoritämnen just nu faktiskt. Vi har Erik, Göran och Lovisa här, men jag tänker att vi börjar med Erik. Vem är du för dem som inte vet det? Ja, men Erik Pelling heter jag och jag är kommunstyrelsens ordförande här i kommunen och representerar Uppsalaborna och har förmånen att ofta få samarbeta med Vattenfall kring Uppsalabornas energiförsörjning. Mm. Göran? Göran Erander, landshövding i Uppsala län, där Uppsala kommun är ju en väsentlig del, och vi arbetar mycket med klimat- och energifrågor. Och vi ser ju ända bort till dig nu, hem till dig, eller hur, härifrån? Faktiskt gör man det. Och det är ju Uppsala silhuetten med domkyrkan och slottet. Det är ju vi alla stolta över. Ja. Och Lovisa, som också är dagens värd, vad gör du? Ja, Lovisa Frikon Norén heter jag och jag är ansvarig och chef för Vattenfalls svenska värmeverksamhet. Så det är stor glädje att jag kan få vara värd för detta idag. Mm. Och som värd får du också första frågan. Varför är vi här idag egentligen, Lovisa? Ja, vi är ju här för att fira, och det känns ju ganska konstigt i dessa tider med krig som pågår i Ukraina och det minst sagt oroliga omvärldsläget. Men jag tänker att vi trots det, och kanske särskilt då, också måste titta på det som faktiskt är värt att fira och som vi kan rikta lite hopp och framtidstro kring. Och också då kunna se de framsteg vi faktiskt gör. Och det vi är här för att fira är ju invigningen av Carpe Futurum, som innebär att vi halverar klimatavtrycken för de Uppsalabor och företag som har sin uppvärmning via fjärrvärme. Så det är ett fantastiskt kliv på vägen mot ett fossilfritt Uppsala, men också ett kliv på vägen i Vattenfalls färd mot att möjliggöra ett fossilfritt liv inom en generation. Så det här är många saker på en gång. Mm. Och vi ska fortsätta på den noten. Vad betyder det här för Uppsala? Om vi börjar med Görans reflektion kring det. Det är ju en viktig signalsystem. Stora utsläpp som försvinner. Viktigt med att ha föregångare i det arbete som inte minst Uppsala kommun har gjort i Uppsala klimatprotokoll. Så det är viktigt att visa inte minst näringslivet att man måste ta de här stegen. Och också från mitt länsperspektiv så är det ju en viktig åtgärd. Så att det banar vägen också för framtida teknik som jag tror vi kommer att prata senare. Genom att man gör den här satsningen så kan man också ta nästa och kanske nästa steg också i samhällsomvandlingen, och då blir det extra spännande. Erik, blir det lite snöbollseffekten här, att när man börjar med en sak så blir det också lättare för politiken att mana på det hela? Jo, men så fungerar det. Några måste gå före och vara goda exempel, och då ser andra att det finns möjligheter. Och det här är ju ett väldigt stort positivt exempel. Så det här
betyder två saker framförallt för Uppsala. Dels så är det ju ett jättekliv mot faktiskt ett fossilfritt och klimatneutralt Uppsala i slutet av det här decenniet. Men sen också med tanke på omvärldsläget så är det ju en väldigt viktig satsning på en trygg och miljövänlig energiförsörjning för Uppsalaborna och en lokal produktion där både bränslet kommer från närområdet och själva anläggningen finns ju lokalt i Uppsala. Det är väldigt tryggt och bra för mina invånare. Mm. Nu kanske det är en självklar fråga, men du får den ändå, Lovisa, och du får börja svara på den. Varför just nu? Ja, jag tycker ändå att det är en bra fråga, för någonstans skulle man ju vilja att allting händer på en gång och helst igår. Men det här är ju en del av den stora resan som vi är på väg i, där vi måste jobba långsiktigt. Fjärrvärmeverksamhet, energibranschen, det är ju väldigt långsiktiga beslut, investeringar man tar. Så det här är ju den absolut viktigaste, skulle jag nog ändå säga, milstolpen i arbetet med ett fossilfritt Uppsala som vi arbetar med. Men det är en del i helheten. Och arbetet med att bygga Carpe Futurum, ja, det har ju pågått i ett antal år. Vi får reda på mer om det sen. Men hela processen, besluten, att ta fram vad behöver vi göra, vilken lösning är nästa steg och i vilken ordning tar vi det här. Ja, det är ju ett arbete som har pågått under lång tid och som kommer behöva fortsätta. Precis som Göran var inne på är vi inte klara, utan vi måste ta flera steg. Men samtidigt understryka att vi faktiskt gör saker och vi når effekter redan idag. Vill ni hänga på här med frågan just varför just nu? Ja, men det har ju pågått länge som sagt, så det är ju inte, men det är ju väldigt bra timing att det invigs just nu, att det är färdigt just nu. Det blir ju verkligen en milstolpe mot fossilfri värld. Vi ska komma ihåg att det är ju viktigt att städer av Uppsala storlek, det är ju inte bara viktigt med föredömen lokalt. Vi kan också vara föredömen för andra mellanstora städer runt om i världen och visa att det är möjligt att ställa om och att ha en trygg och miljövänlig energiförsörjning. Sen så sålde ju Uppsala kommun det här energiverket till Vattenfall i början av 2000-talet och vi hade några år där vi hade lite svårt att hitta varandra och mycket diskussioner och tyckte lite olika. Det var mycket debatt om den fossila torven lokalt. Men sen hittade vi varandra och ni gör den här storsatsningen och det tror jag kommer uppskattas lokalt. Och som sagt, det är ett viktigt positivt exempel för många att ta efter. Och samtidigt är det bråttom, vet vi ur klimatperspektiv, att ju fler sådana här lösningar som kommer och ju snabbare de kommer, desto bättre för sammantaget. Göran, samarbete började Erik prata om här. Vad har du märkt av samarbetet? Jag har ju sett lite grann från sidan och jag vet ju att Vattenfall Värme och kommunen har ett bra samarbete. Och det är ju alltid så när man ska göra en stor investering att det gäller att detaljplaner och kommunen är ju väldigt bred och har stort ansvar. Så det har ett stort ansvarsområde, så det känner jag har fungerat väldigt bra. Sen har vi ju en diskussion då haft här sedan 4-5 år om eleffektsituationen och det har gjort, tycker jag ändå, att vi har kanske haft lite olika bedömningar, men vi har ändå kommit närmare. Så vi jobbar ju väldigt intensivt. Jag vet en annan del av Vattenfall, men vi jobbar tätt ihop nu i det här länet för att helt enkelt att Uppsala-regionen ska fortsätta och kunna växa och då behöver vi el hit. Så att det blir ju en utmaning, men det vet jag att det är inget annat som ni vill är att få ihop en kalkyl så att vi också kan producera el genom den nya pannan. Och för att helt enkelt förklara, du får hjälpa mig här, Lovisa, men nu alstrar den ju värme, det här verket, men det fattas några saker till innan den också kan leverera el, och det är väl det som Göran tar upp här. Då hamnar ju frågan hos dig då, när är den färdig även för elproduktion? Ja, så som vi har byggt Carpe Futurum nu så har vi tagit höjd för att det ska vara enkelt att lägga till elproduktion. Men när då alla de här besluten har fattats och under den här processen så har det ju varit så, vilket också hela branschen har tryckt på, att det har inte varit lönsamt att kunna producera kraftvärme, det vill säga elproduktion samtidigt med värmeproduktion, så som energibranschen och styrningen av den ser ut. Men vi tittar på frågan igen. Vi har ju ett annat omvärldsläge nu. Andra situationer med både prisutveckling och så att vi tittar ju kontinuerligt och har inte gett upp hoppet om att vi faktiskt ska kunna få lov att sätta igång med det här. Så att vi
återkommer om den frågan. Så mycket kan jag säga. Ja, bra. Ni är på bollen så att säga. Absolut. Hur har opinionen reagerat då? Har man varit orolig för någonting? Har det varit någon utmaning när det gäller att så att säga förklara detta för Uppsalaborna? Hur ni tänker? Erik, vad säger du? Ja, men det har ju varit diskussioner om allt ifrån utformning av anläggningen, att den är stor och syns, och hur det ska påverka Uppsalas silhuett och Görans bostad till diskussioner om vilket bränsle som är rätt. Och de diskussionerna fortsätter ju. Men jag tror att överlag så tas det här nog emot väldigt, väldigt positivt. Det är jag ganska övertygad om. Vad är nästa steg? Får man fråga det? Nu har ju äntligen liksom levererat ett projekt här. Men sitter ni redan och resonerar kring vad nästa samarbete skulle kunna vara? Förutom elturbiner och annat? Ja, men utvecklingen av Uppsalas energisystem, där vi är en stor del men även andra parter ingår naturligtvis, är ju något som fortsätter och fortgår. Vår resa mot fossilfritt helt i Uppsala fortgår, men även utifrån Vattenfalls sida så tittar vi ju bland annat nu tillsammans på det här High Skies-projektet där man tittar på infångning av koldioxid från anläggningen här, och det är ju fantastiskt stora möjligheter. Det pratade du om redan, Göran, när du kom in här. Det låter som om det är någonting som du gärna... Jag tycker det är otroligt viktig satsning, för vi löser flera saker. Även om vi nu är bioeldad kraftverk så är det ju samma CO2-atomer även om de har ett annan bakgrund. Så att kan Vattenfall Värme här samla ihop koldioxiden, transportera den till Forsmark där det finns tillgång till el, och utav vatten så gör man vätgas och så kör man ihop det här och så får man ett flygbränsle. Och det sammantaget kommer ju innebära att man löser en stor del av flygets miljöutmaningar. Så det här tycker jag är ett utmärkt exempel på en helhetslösning, måste jag säga. Och det är verkligen grunden i mycket av vad fjärrvärme är. Man tar hand om saker och ting som någon annan inte behövde eller som blev över i en annan process. Allting är ju överblivet och som vi får en ny nytta, och då kanske vi även kan göra det med det här. Ytterligare ett användningsområde av något som egentligen redan är använt. Mm. Jag tänker, Lovisa, du nämnde ju redan här i början att vi har en värld som är mitt i en omställning av massa anledningar, och det pågår konflikter och mycket annat som är mindre trevligt. Men Erik, ur politiskt perspektiv och sådär, upplever du att man kanske kommer med till sak nu när man vet att det blir väldigt konkret det man har på bordet? Det finns ju massa sådana exempel. Kan du säga någonting om det? Jo, men det tror jag. Medvetandet ökar ju väldigt mycket och folk förstår att det här behövs. Vi ska rusta upp vårt civila försvar. Energiförsörjningen är jätteviktig. Den behöver vara lokal, den behöver vara robust och den behöver vara miljövänlig. Och vi behöver vara oberoende från fossila bränslen, exempelvis från Ryssland. Och det här är ju ett exempel på det. Och sen så kan vi vidareutveckla den här handläggningen, och ni vill ju fortsätta utveckla det här. Vi vill inte elda plast bland våra sopor. Den fossila delen måste vi ju tillsammans fasa ut. Vi vill kunna producera mer el lokalt, för vi vet att en viktig del av omställningen är att vi elektrifierar våra transporter och en hel del andra processer, och då behöver det finnas elproduktion också lokalt. Så det här är bara början på en bra resa tillsammans, tror jag. Vi kommer sitta alla och vara jätteavundsjuka på alla Uppsalaborna, vi som inte bor i Uppsala. Men nu när vi lämnar studion så småningom och det här verket kommer vara invigt, vad finns top of mind hos er när det gäller just energi? Vi har ju vidrört lite grann sådär, men vi ska börja med dig, Lovisa. Vad kommer du gå härifrån med det för tanke? Ja, härifrån nu idag kommer jag faktiskt att tillåta mig själv att vara glad och stolt över det vi har åstadkommit hittills. Men från och med imorgon så kommer jag att vara tillbaka naturligtvis på att den här resan som vi är inne på mot att möjliggöra fossilfritt liv inom en generation, det är en jätteviktig men också stor utmaning vi har framför oss. Vi pratar om möjligheten till att fånga in koldioxid, vi pratar om möjligheten att minska de fossila andelarna i avfallet som vi som samhälle producerar. Det finns många delar också kopplat till robustheten där vi måste ytterligare jobba tillsammans med myndigheter, kommun, länsstyrelse och så vidare. Så vi har absolut saker att göra även efter idag. Så är det. Och vad säger landshövdingen då? Det är otroligt svårbedömt läge. Det är så många bollar i luften och de ramlar inte ner just nu.
Jag tror att energifrågan är ju väldigt komplex. De som har den här quick fix-lösningen, den tror jag inte på, måste jag säga. Och alla energislag har sina utmaningar och det finns allt ifrån biologisk mångfald, frågan till kärnsäkerhet, och det har vi sett inte minst under det här kriget. Så att jag tror att vi måste våga säga att det här tar lite tid, det är komplicerat, vi måste se helheter i det här och att det finns utmaningar med de flesta energislagen. Det tror jag har vi det som grund så kanske vi lugnar ner debatten lite grann också, för jag tror att det här lämpar sig kanske inte direkt för att man genom ett tillkännagivande i riksdagen bestämmer att så där ska man göra, utan man behöver fundera under ganska lång tid vad vi ska nå. Och vi kommer att ha mycket debatt om det här. Det är sunt i grunden. Det är sunt och samtidigt vet vi att det behövs tempo också. Man får inte sakta ner för mycket, men det är en klok reflektion. Och Erik, det är ju val i höst. Hur kommer du att tänka på alla de här frågorna under valet? Ja, men jag tror att de blir viktiga i valet. Jag menar, vårt försvar och vår energitrygghet är viktiga frågor för oss och nu blir det väldigt påtagligt. Så jag hoppas att det blir en viktig fråga. Men det är ju som du säger, det här är ju viktiga beslut. De behöver vara långsiktiga och helst vill jag se blocköverskridande överenskommelser i sådana här viktiga frågor. Och att vi med tanke på oron i omvärlden faktiskt kan samla oss till det. Det skulle Sverige och Uppsala behöva. Men sen tycker jag vi ska fira just den här anläggningen. Det är ett jättekliv för Uppsala och vårt arbete för att bli fossilfria. Men jobbet fortsätter ju efter 2030. Sen ska vi bli klimatpositiva. Och Vattenfall kommer behöva jobba vidare med frågan och många andra aktörer i Uppsala kommer behöva jobba vidare med frågan. Jag hoppas att Uppsala blir ett av exemplen i EU på hur man kan bli en klimatneutral stad till 2030 och att vi kan vara ett ljus i mörkret och ändå att visa att omställning är faktiskt möjligt och det går att göra ganska snabbt och många kommer att ha nytta av det. Om man bara vill. Ja. Jag tackar så mycket för att ni tog er tid att komma hit, Erik och Göran. Lovisa stannar kvar en stund till och vi ska nämligen bege oss tillsammans med er deltagare på en första rundvandring i verket. Och jag tror att Daniel finns på plats med en kollega som heter Mattias. Varsågoda killar. Hallå! Tjenare! Hej välkommen, Mattias! Välkommen! Anders, trevligt! Hej, Mattias! Projektledaren för det här fantastiska bygget. Carpe Futurum som vi kallar det. Ja men precis, gud vad kul! Det är så spännande att vara här idag. Ja. Vi har planerat det här många år. Men vi började bygga här och komma igång runt slutet på 2018. Sen har det tagit 2 år att bygga själva anläggningen ungefär. Och nu är vi klara. Utmaningar är ju att det är en stor byggnad. Men på en liten plats. Så där har vi utmaning med mycket människor att hålla koll på. 350 på toppen. Så att, där ser Olivia. Kom, du kan ju berätta lite. Hallå, vi ska gå till Olivia här också. Tjenare Olivia! Hej! Du, berätta, säkerhetsmässigt, vilka stora aspekter har vi att berätta för tittarna? Vad har varit utmanande för det här projektet? Alltså jag tycker det första är ju, det viktigaste för oss har varit att säkerhetsarbetet har ju varit röda tråden genom allt som vi har fått göra här på sajten. Har vi haft några olyckor eller någonting som hänt under byggtiden? Nej, vi har faktiskt uppnått 855 000 timmar utan tillbud. Wow. Och om jag inte missminner mig så tror jag faktiskt att det är en rekord i Sverige. Okej. Den här typen av bygge. Wow, imponerande. Bra, Anders, kom med här. Mattias, berätta, var är vi nu? Nu är vi där allting börjar. Yes. Det här vi tar emot bränslet. Okej. Hur mycket bränsle är det då? Hur mycket bränsle tar vi in varje dag? Och vad gör vi med bränslet? Hur mycket det blir varje dag, det är lite olika vi lagrar. Men cirka 3-4 lastbilar i timmen kan gå när vi kör max. Så det är otroliga volymer som hanteras här. Sen för att ta bort stenar, metall och allt sånt. Vi har ju ändå returmaterial. Så har vi en stor anläggning där som renar det med olika skikt och sånt där som tar bort överstort material och sådär. Och sen är det fint nog för att lagras eller att åka in i pannan och eldas. Spännande. Och det ska vi kika på? Ja. Häftigt. Och jag pratade om vårt returträ. Ja. Och det är fullt med handtag och gångjärn från dörrar och sånt som har rivits ut. Småspik och allt annat. Såklart.
Och det är här det ramlar ner i våran fina återvinningscontainer. Okej. Och nu ska vi gå bort och kolla vart alla stora grejer hamnar. Okej, perfekt. Så långt, för vi går bara runt hörnet här. Ja, det är här bakom. Upp lite, för här kan det ju ramla ut då, som du ser. Isklumpar i princip? Isklumpar, som förhoppningsvis ramlar ut här och inte sätter stopp någonstans i anläggningen. Okej. Vad händer härnäst då? Nu är det ju bränslet tillräckligt rent för att åka vidare. Yes. Så att vi ska ju gå och kolla på de här siloserna här borta. Okej. Alltså så härifrån, då är det någon, vad är det som händer i den här liksom? Jo, men här åker ju bränslet här nerifrån och så tar det sig upp hela som en vägen. Hiss liksom? Som en hiss. Ja. Och så kan det fördela det mellan de här två silosarna. All right. Men du Mattias, vart befinner vi oss nu? Det är ganska högt upp och det är 2 stora behållare här. Yes. Nej, men nu är vi på toppen av våra 2 lagringssilos som totalt innehåller 10 000 kubik med bränsle. Okej. Och det är viktigt för oss för att vi ska kunna klara en hel helgs drift, alltså cirka 72 timmar utan att behöva ta in något nytt bränsle. Och vart går bränslet härifrån då? Ja, men det kommer ju upp från silos, in i den här transportören som är här. Ja. Sen rör den sig över mot pannbyggnaden i den här transportören. In i 2 behållare som kallas dagsilos. Och därifrån går sen bränslet in i pannan. In i pannan, all right. Och det kommer vi prata mer om i nästa film. Tillbaka till studion. Tack för det Daniel. Ja, det ska vi verkligen prata mer om lite senare. Vi har fått lära oss att det här har tagit 855 000 arbetstimmar att tillverka. Och då kan man ju fråga sig, hur många år är det? Jag tänkte att vi skulle testa era kunskaper lite grann med några frågor löpande under den här timman som är bra att kunna. Och därför börjar vi med quizen nu och den första frågan som lyder så här. Hur många år tar det för en person som jobbar heltid för att komma upp i just 855 000 timmar? Ni har 4 svarsalternativ där det första är A, 345 år. Alternativ B är 400 år. Alternativ C är 450 år. Och sista svarsalternativet D, då är svaret 555 år. Och då skulle jag bli jätteglad om ni kunde rösta på vilket svarsalternativ som ni tror är rätt. Och då kikar jag lite grann på staplarna som rör sig upp och ner och upp och ner. Det betyder att ni röstar för fullt. Och så småningom så kommer de här staplarna att lugna sig. För då vet jag att alla har röstat. Du ser här, ja det rör sig upp och ner. Kul att se hur ni tänker här faktiskt. Jättespännande. Vad säger vi? Ska vi slå fast röstningen där? Ja, vi låser röstningen och så tittar vi på resultatet. Då kan jag faktiskt avslöja att rätta resultatet är 450 år. Och majoriteten av er hade koll på det. Jätteroligt. Vi fortsätter med nästa fråga som lyder så här. Fasaden på Carpe Futurum består av 12 000 stycken emaljerade och genomskinliga profilglas. Alltså inte de orangea glasen utan de genomskinliga. Vad är tanken att de ska symbolisera? Vi har 4 svarsalternativ igen där det första är de symboliserar att vatten cirkulerar runt. Eller alternativ B, de symboliserar förångning av vatten. Eller är det alternativ C, de symboliserar ingenting utan det är bara snyggt. Och så har vi det sista alternativet som säger de symboliserar att värmen stiger. Och då ber jag er rösta igen så får vi se vilket svarsalternativ majoriteten gillar här. Jag upplever faktiskt att det är ett väl insatt gäng som röstar här. Ja, vi får se, det drar åt lite olika håll här. Ja, då tycker jag att vi låser röstningen där, för där har staplarna lugnat ner sig. Och då kan jag säga att rätta svaret är svarsalternativ B. De symboliserar förångningen av vatten som är själva grundprincipen med det här fjärrvärmeverket. Majoriteten kunde inte det, men det är båda bara gott för att ni kommer att lära er mycket mer under den här timman och framöver. Hörrni, vi ska fortsätta att prata med ett gäng från Vattenfall är det ju faktiskt den här gången om både utmaningar men också lösningar med Carpe Futurum. Och här finns Linda och Johan och ni får förklara själva vad ni jobbar med om vi börjar med Linda. Jag är anläggningschef och det innebär att jag har ett ansvar för de anläggningar som Vattenfall Värme har här i Uppsala och i Knivsta och även i Storvreta.
Men just för Carpe Futurum då, så har jag ett ansvar för att ta över anläggningen från de entreprenörer och projektorganisationen som har sett till att det här bygget har kommit på plats. Och det i sig innebär ju att säkerställa att allting vad gäller lagkrav och det som har lovats i kontrakt, och även att medarbetarna känner sig trygga med att men vi kan köra den här anläggningen, vi vet hur man gör. Att allt är på plats innan jag så att säga skriver på pappret och att vi tar över. Och det här gjorde vi för några veckor sedan. Så att nu är det är vi som kör den här anläggningen och ser till att medborgarna i Uppsala får värme från Carpe. Är du glad och nervös? Ja, absolut. Det är härligt, häftigt och det är liksom allt möjligt, alla möjliga känslor samtidigt. Men samtidigt så är det ju... Det är så många som har jobbat med det här under väldigt många år. Fantastiska medarbetare som har gjort ett otroligt jobb. Så jag känner mig trygg samtidigt att det här kommer vi klara utan problem. Och inte minst Johan som är en av alla de som har jobbat med det i många år. Vad gör du på Vattenfall? Ja, jag heter Johan Silak och jobbar som chef på anläggningsutveckling. Så jag och mitt team tittar ju på våra produktionsanläggningar och försöker utveckla dem varje dag som ska bli lite bättre. Så vi har ju faktiskt beställt det här projektet från början och sen har vi jobbat under projektet som mottagare tillsammans med projektet för att utforma liksom hur funktionerna ska vara. Så vi är jättenöjda och glada nu när de kommer igång här och vi ser ut att nå våra mål här att få till ett flexibelt biobränsle eldat anläggning. Så det känns bra. Så här, nästan en fråga jag skrattar åt själv, men är verket igång? Ja, vi har ju provkört det lite grann under slutet av förra året och testat olika driftfall och testat att det funkar på alla de här olika bränslen. Vi använde ju returträ, grot och bark och vi kommer även ändra lite Salix energiskog i den. Och det verkar fungera bra alla driftfall här och vi har testat miljöprestanda och så. Och sen så har proverna pågått här under året och nu så var det ju klart liksom för några veckor sedan när Linda skrev på det här och vi ser att nu fungerar den anläggningen tillräckligt bra för att vi ska kunna ta över den och drifta den på ett säkert sätt och själva bestämma liksom hur mycket fjärrvärme den ska producera idag. Tidigare har det varit ett samarbete med Andritz som är leverantör av den här anläggningen. Så kortfattat så är det när du säger att nu Linda, nu kan du ta över som hon vågar ta över det så att säga. Ja, så det kan man säga. Det är ju lite råttan på repet här så jag har ju haft ett team med upp till 30 personer som har hjälpt oss att titta på kvaliteten och funktionerna här. Ett jätteengagerat team som har jobbat i olika delar här och vi har jobbat med något som vi kallar operational readiness, eller att vi ska vara driftklara, så vi ska kunna använda anläggningen så bra som möjligt från dag ett och göra skillnad och minska den här fossila koldioxidutsläppen. Och då har vi haft en checklista där vi har gått igenom med erfarenhet från tidigare projekt, liksom att 266 punkter, de här är jätteviktiga att tänka på för att säkerställa att det funkar bra. Och det är allt ifrån liksom lägga upp det i ekonomisystemet till reservdelar, specialverktyg. Till och med invigningen här är en checkpunkt på det här. Så efter den här dagen är slut så kommer jag sätta en check i listan här. Nu vill vi passera det stadiet. Ja. Men hörni, det är väl så med alla projekt som man har hållit på med länge och som så många brinner för. Vad är känslan nu när det faktiskt, kan man säga att det är klart? Jag menar så här långt i alla fall, Linda. Ja, så här långt är det klart, men det finns flera utmaningar kvar som vi har att jobba med. Vi tar dem senare. Känslan. Ja, absolut. Nej, men känslan, det är härligt och läskigt, för det är en stor anläggning och det är betydelsefull. Men framförallt den här tryggheten, att det har varit ett väldigt gott samarbete längs hela vägen och bättre stärks under tiden. Så att det är också en trygghet att det här har vi gjort bra. Men hörni, jag har en liten notering här om att det handlar om 13 000 ritningar som alltså gått från ett ritbord till den verklighet som vi ser nu. Då klart man undrar, har det aldrig smugit sig in något fel, Johan, eller någon annan utmaning som, aj då, den här var kanske inte så bra? Ja, vi håller ju på och granskar all den här dokumentationen. Det är som du säger, det är 13 000 ritningar och det är flera 100 meter pärmar med driftinstruktioner och rutiner som man ska göra. Så vi håller på att anpassa de här för våra sätt att arbeta och vi har faktiskt tagit fram en digital robot som hjälper oss med det här och duktig personal som tittar på det här. Och vi har hittat fel, men vi har en tydlig process tillsammans med Andritz som är leverantören här där de rättar till det liksom. Och det som är viktigast är att anläggningen fungerar väldigt bra, så vi tror att det är rätt byggt i verkligheten, så nu gäller det bara att fixa till dokumentationen här. Linda, utmaningar?
Ja, självklart är det alltid stora utmaningar i den här typen av projekt man stöter på kontinuerligt. Men Johan, jag har pratat lite om det. Vad är det för oss som linjeorganisation som har varit de största utmaningarna? Så är det klart att det som är vi är vana vid är en kontinuerlig drift över året. Så att säga år för år är lite lika. Så när det kommer de här stora projekten så är kanske utmaningarna mer kring hur ska vi sköta internkommunikation till exempel. Det varierar i stort. Här och nu så har det varit superviktigt att vi har en nära kommunikation med våra medarbetare. Vad oroar dem? Vad är det vi inte har på plats in i det sista? Så att ha möten kontinuerligt med dem. Medan det kanske inte var lika viktigt precis i början av projektet. Så att liksom anpassa sig längs vägen. Men då kanske den viktigaste frågan då. Hur märker Uppsalaborna av att det här är igång? Förhoppningsvis inte alls, ska jag säga. De ska känna sig helt trygga med att de får sin fjärrvärme. Men däremot... Är du med om det, Johan? Ja, men så jag i alla fall, jag tycker att det är en väldigt fin landmärke i södra Uppsala här, och jag tycker också arbetsmiljön har blivit väldigt bra där inne, så det har varit kul, jag som har varit med i hela projektet här sedan det föddes liksom, och kunna gå runt där inne. Och normalt sett brukar såna här produktionsanläggningar vara massa betong och vara lite såna här källarmiljö i arbetsmiljö, men här är ju den här glasfasaden som du pratade om, släpper in ljus, det är luftigt och fint där inne, så jag tycker det är en bra arbetsmiljö. Och sen brukar åtminstone jag tänka liksom, när man duschar att det känns lite extra skönt när det är förnyelsebara bränslen som jag vet att det kommer ifrån. Du menar att du märker av det mentalt? Ja, precis. Det blir mentalt. Det är någon sorts... Men vad händer nu då? För det finns ju lite grejer som man måste fixa med, vad jag förstår. Men vad är det för avfall som man lägger i och vad ska inte vara där? Ja, du tänker avfall. Nu tänkte jag på det, förutom Carpe Futuro nu. Nu tänker jag på faktiskt det vi pratade om innan, att det som hamnar där med plastföremål och sånt där som kanske inte är så bra, det är inte heller bra att det kommer med riktigt. Jag tycker Carpe Futuro så har vi lite kvar att fixa med de allra sista grejerna. Men sen, vårt nästa steg, vi är ju redan blicken framåt förstås, så ser vi att vi har i vårt hushållsavfall som vi tar emot och också förbränner har vi fortfarande fossilandel i form av plast. Och det har vi flera parallella initiativ som pågår här och nu för att säkerställa att vi ska reducera det. Men det man som medborgare i Uppsala kan göra, det är att säkerställa att man sorterar ut plast och inte kastar det i hushållssoporna. Så det är en sån sak som man kan ha med sig om man lyssnar på det här idag. Och sen dessutom så ser vi på det här med koldioxidinfångning som också har nämnts strax innan vi kom in då. Vad säger ditt gäng här nu då, Johan? Vad gör man när man har byggt klart ett fjärrvärmeverk? Går man vidare då till något annat? Ja, men det här verket ska ju stå här i 25 år och liksom producera. Vi behöver utveckla det här successivt hela tiden. Det kommer komma nya bränslen, nya utmaningar och vi ska ju använda det effektivare för varje dag. Så det är liksom starten på något nytt. Liksom. Jag har förmån att jobba med ett gäng som ska liksom använda det på ett bra sätt. Så det är du den berömda turbinkillen som ska lösa... Ja, det är ett projekt som du är inne på här som Lovisa och Erik och Göran pratade om tidigare. Att vi har ju tittat på möjligheten att installera elproduktion på Carpe Futurum här. Tyvärr har det inte varit lönsamt ännu, men vi uppdaterar de här kalkylerna kontinuerligt då, och det ser lite bättre ut med mer volatila elpriser just nu. Så vi ska liksom genomlysa det hela och förhoppningsvis kunna titta vidare på det projektet, och så kommer vi gå till Linda och Lovisa här och säga att det här är en idé, vad tror ni om den? Liksom? Får vi se om den kan flyga. Jag hoppas ju det. Och det skulle kanske kunna ta 2-3 år att få till det när rätt förutsättningar finns. När ni har träffat familjen eller grannar och sådär, och folk har frågat er, vad gör ni om dagarna? Har det varit lätt att peka på bygget och säga vad det är för någonting? Har det varit hemligt? Alltså hur mycket kan man prata om sådana här saker i förtid? Ja. Hemligt? Nej, jag tänker så här, just som Johan nämnde, det är ett fantastiskt landmärke och att vara stolt över. Så att jag tycker att det är mycket vi kan prata om det här, och viktigt, som har nämnts innan också. Det är ju ett viktigt jobb vi gör för att liksom reducera fossila koldioxidutsläppen här för staden, för världen. Så att det är tycker jag absolut att det har varit något man kan vara stolt över och berätta om. Misstänkte det. Men jag frågade tidigare i panelen här också, vad är på agendan nu när den här timman är över och verket verkligen är invigt? Vad har ni i pipen på, vad är det nu? Idag är det onsdag.
Men på måndag då, när en ny vecka börjar? Ja, vi får kanske vänta till måndag, så man får väl vara lite glad här nu. Men sen så känns det bra också att vi liksom får loss våra resurser här som har lagt ner mycket tid och få det här att fungera liksom, och ta nästa steg och titta på den här koldioxidinfångningen och titta på sortering av avfall och utveckla våra processer. Så i energibranschen så är det alltid nya saker som händer. Så vi har nya projekt som ligger i portföljen framåt här. Så det kommer kanske kännas lite tomt, men det kommer att dra igång. Kommer fylla snabbt på måndag här, tror jag. Absolut. Tack så mycket Linda och Johan för att ni kom hit. Lycka till framöver. Ni är med oss i kulisserna, vet jag. För nu ska vi då vidare till era kollegor Mattias och Daniel på nästa rundvandring. Varsågoda. Kan vi säga så här, vi befinner oss i en miljö som är ganska varm och lite bullrig. Vi har kommit in ganska nära eldstaden, känner jag på något sätt. Precis. Okay. Men vi måste gå en våning ner för att riktigt kunna se in i eldstaden och se det bränslet verkligen rasar in här. Perfekt, dit måste vi gå. Det ska vi gå och kika på nu. Nu, kära tittare, kan jag säga, nu är vi nära eldstaden. Och det är lite av en dröm som går i uppfyllelse för en energinörd som mig då. Men, berätta lite. Vad händer här inne nu då? Jo, men nu ser du det här lilla stupet som det kallas. Ja. Det här bränslet åker ner. Yes. Och det blåses in i elden av luft. Men här inne, då är det inte bara träbränsle i år. Det är också 130 ton sand som bubblar runt här för att hålla värmen inne i pannan. Så längst ner i botten finns det några luftyser som bara trycker ut luft in i eldstaden. Får det här, så det är som ett stort brinnande öken där inne, en blandning av sand och trä som brinner. Och det är för att vi ska kunna hålla de här 850 graderna vi vill ha här inne i pannan. Häftigt! Men 850 grader, det måste man ta hand om. Ja. Därför är hela pannan klädd med vattenledningar. Så tar du upp den här värmen, blir varmare och varmare, blir det till slut en ånga på 480 grader. Men vi säljer fjärrvärme. Så den här ångan, det måste liksom genom en värmeväxlare och sen förvandlas till varmvatten som är 100 grader ungefär, som vi säljer hos dem. Kära tittare, det är lite svårt att få det här rättvist på bild, men jag kan säga att det är en otroligt häftig och speciell känsla i den. Nu ska jag gå in och titta in i elden alltså. Och det är otroligt häftigt, för det är som en stor eldmassa, så man ser bara flammor överallt. Och det är varmt. En brinnande öken. Ja, det är brinnande, ja, exakt. Men nu Mattias, när man eldar, då blir det rök. Det blir det. Och berätta nu, vad gör vi av den här röken? Är den smutsig? Gör vi rent den? Vad gör vi? Nej, men det är väl en del av fördelarna med fjärrvärme, att vi får ut en väldigt ren liksom, rökgas jämfört med om man eldar hemma i sin kamin. Och vi har 3 steg. Vi börjar här. Här har vi som ett stort filter som vi fyller med kalk och kol. Där tar vi bort de värsta soten och även mycket klor. Sen åker rökgaserna lite renare. Fram, och du kan komma på min högersida har vi en katalysator. Den fungerar som på en katalysator på en bil. Så tar den här bort kväveoxiderna, fast den är mycket större då. Ja, det är viktigt. Sen har vi en ganska ren rökgas, men det finns ju fortfarande lite klor och svavel kvar som är svårt att ta bort i rökgasfiltret. Det renar vi här då, i det vi kallar skrubben. Där sprayar vi rökgaserna med vatten. Och så tvättas de ner från svavel och ytterligare klor. Och det här vattnet är ju väldigt bra. För det sänker också temperaturen på rökgaserna till ungefär 35 grader. Så då har vi krämat ut all energi vi kan ur det vi har stoppat in i processen. Och det här vattnet då, hur rent är det? Kan man dricka det vattnet eller? Nej, det är ju ganska smutsigt eftersom jag har tvättat det från kol och svavel och klor. Så att det där ska man låta bli. Men en våning ner kan du få se när det blir renat och tas om hand om också. Att det sista värmen i vattnet blir tagit tillvara på. Snyggt. Och det vattnet kanske man skulle kunna dricka? Ja, det skulle man kunna dricka. Lite salt. Jag har säkert druckit värre. Absolut. Nu har vi kommit till ett nytt ställe här, men det är kopplat till någonting vi redan har pratat om. Ja, men precis. Det här är sista vattenreningssteget då. Just det. Där vi kör vattnet både genom några filter för att göra det riktigt rent. Sen har vi pH-justering så att det ska ha rätt pH. Och slutmålet med det här är att inte vatten ska lämna anläggningen. Utan vi ska återanvända det också i vår process. Så vi tar hand om vattnet som finns i bränslet redan. Som håller kanske 20-40%
fukthalt. Okej. Och den fukten vill vi verkligen ta hand om och använda i vår process. Okej. Och det kan vi göra nu med hjälp av det här. Häftigt. Ja, Tusen tack. All right, hörni. Nu tänkte jag att vi går tillbaka till studion. Tycker jag du tycker rätt i. Ja, det är verkligen häftigt att få lära sig de här rundvandringarna, vad som befinner sig i alla de här vrårna. Värme ska vi prata mer om tycker jag. Det är dags för att fortsätta quizen och se om ni har hängt med ordentligt. Den första frågan den här gången handlar om hur varmt är det i ugnen? Det är ju väldigt varmt som ni hörde. Ni har 4 svarsalternativ där det första är 500 grader. B, då är det 650 grader ni tycker att det är, och svarsalternativ C motsvarar 750 grader och sista alternativet är 850 grader. Och då får ni väldigt gärna rösta nu och så får vi se om ni hängde med när Daniel och Mattias pratar om hur varmt det faktiskt är i ugnen. Och staplarna, alltså jag vill nog säga i det här fallet rör de sig knappt utan det var nästan bam boom direkt på svaret. Jag tycker vi låser röstningen där. Rätt svar är 850 grader och det var verkligen majoritetens svar också. Och det som är intressant att veta är att lava är ju 750 grader så det här är alltså ännu varmare än vad lavan behöver för att smälta. Ja, vi fortsätter då med fråga 4. Hur varmt är fjärrvärmevattnet när det lämnar Carpe Futurum för att värma stadens hus? Då får ni 4 alternativ igen. Första är 250 grader. Alternativ B är 100 grader. Alternativ C motsvarar 175 grader. Och sista alternativet är då 365 grader. Och då får ni rösta igen så ser vi var vi hamnar där. Jag tror faktiskt att den här gången, och inte bara den här gången, men ni lyssnade ordentligt för jag tror majoriteten faktiskt nöp det rätta svaret som är 100 grader. Tack för det, bra jobbat. Och här i studion så ska vi fortsätta prata om hållbar framtid. Det pratar vi om egentligen hela tiden, men ändå välkomna Annika och Ulrika. Jag tänker att vi börjar med Ulrika, du får säga vad du gör på Vattenfall. Ja. Jag ansvarar för Vattenfalls värmeverksamhet och utöver det som vi har i Sverige och här i Uppsala så har vi också, finns vi i 3 andra länder där vi bland annat har Europas största nät som är i Berlin och sen så finns vi också i Nederländerna och lite grann i Storbritannien. Mm. Och Annika, vad gör du? Jag är Vattenfall-koncernens hållbarhetschef och det innebär att jag får jobba med alla hållbarhetsfrågor. Så det är allt ifrån de sociala till klimatfrågor och miljömässiga frågor. Och inte bara kring vår egen verksamhet utan faktiskt också se hur våra leverantörer agerar så att de också agerar hållbart. Men även hjälpa våra kunder, både konsumenter och företag, att också kunna bli hållbara. Mm. Jag tänkte börja med dig Annika, att du får hjälpa till att reda ut en sak här. Vi kan ju ta avstamp i IPCC, det vill säga klimatrapporten som kom från FN och där kunde man konstatera att det är bråttom. Vi har 8 år på oss, vi har vetenskaplig evidens på att det är det vi har på oss för att vända kurvan så att det blir en bra miljö här på planeten. Men hur rimmar det med målet att Vattenfall säger att ni ska vara fossilfria inom en generation? En generation låter väldigt långt bort. Och då kan vi säga att den strategin satte vi redan för ett par år sedan och meningen var att de barn som föddes då, när det var dags för dem att skaffa barn så skulle de barnen kunna få en fossilfri framtid. Nu har de här barnen redan hunnit få ett par år på nacken så att det har gått ett par år och vi satte ju det som den bortre gränsen. Men vi håller helt med, det är otroligt bråttom. Men det goda i allt det här är att det går att skynda på utvecklingen. Och det är Vattenfall ett gott exempel på. Vi satte 2019 så satte vi ett så kallat science-based target som var att vi skulle se till att hålla uppvärmningen, den globala uppvärmningen under 2 grader. Det målet satte vi, vilket då innebar att vi skulle minska våra utsläpp från 2017 fram till 2030 med 38%. Det som är fantastiskt är att även där och då så kändes det som ett otroligt utmanande mål. Men redan 2020, alltså efter 3 år, så hade vi uppfyllt det målet. Vilket gjorde att vi genast sa, nu är det dags att sätta ett ännu mer ambitiöst mål. Låt oss fördubbla ambitionen istället. Och det gör att vi kommer att kunna hålla oss under den så kallade 1,5 graders målet. Att vi inte värmer upp den globala temperaturen mer än 1,5 grad. Och det innebär att vi måste minska så mycket som över 78% i perioden 2017 fram till 2030. Och det är görbart?
Det är görbart. Vad roligt. Annika, jag vet att du är lite extra glad av en annan anledning också idag. Företag är väldigt beroende av vad kunder tycker om dem och kundindexet har visat väldigt trevliga saker. Du får gärna berätta kort om det. Nej, det är jätteroligt förstås att idag så fick vi reda på att vi är branschbäst. Man har gjort en stor undersökning bland kunder och just inom energibranschen så har Vattenfall hamnat på första plats, något som vi inte har varit tidigare. Så att det är väldigt roligt. Och det visar ju just det att uppenbarligen har omvärlden och våra kunder och intressenter sett att vi verkligen gör de här framstegen och vi visar att även om vi har satt en målsättning så är vi inte rädda att fördubbla den och verkligen trycka på i takten och vi jobbar väldigt mycket med breda samarbeten så att det är otroligt kul. Men Annika, höga index förpliktigar. För det får man leva upp till hela tiden. Ja. Och det gör ju, och det ska jag säga, det har ju precis den effekten. Det triggar ju våra medarbetare till att bli än mer innovativa, att hela tiden hitta hur kan vi bli både lite på marginalen bättre men också göra de här transformativa, viktiga stegen som krävs också. Men då, bara för att balansera upp den här positiva nyheten. Allting kostar ju, Ulrika. Vad har det kostat för Vattenfall? Vad kommer det att kosta för kunderna? Någonstans ska ju pengarna tas ifrån. Ja, absolut. Men det som vi har gjort här i Uppsala har ju varit, det är ju en investering som vi har gjort i en omställning från när vi innan var beroende av torv då för uppvärmningen. Så har vi investerat faktiskt så här långt 3,5 miljard i att ställa om till att bli just fria från fossila bränslen här. Och då kan man tycka att det är jättemycket pengar. Men det är ju de här långsiktiga investeringarna som man kan göra om man som ett stort energibolag så är det här faktiskt, har det lett till att över tid så sparar vi pengar på det här. Och det är också för att kostnaderna för att använda fossila bränslen med skatter och styrmedel och så skulle ha varit ännu dyrare. Så det här är en kostnadsbesparing. Och jag menar, och kanske de som tittar är mer intresserade av hur det har påverkat dem. Och hela den här omställningen har kunnat göras utan att höja priserna på fjärrvärmen då för kunderna i Uppsala. Så det är det som är möjligt. Fossiloberoende är ju inte bara bra för klimatet. Det är ju bra generellt att som stat och land vara oberoende av andra makter. Det har pågått en flitig debatt kring Ryssland och naturgasen och Vattenfall har nämnts i detta. Hur går tankarna här för er del? Men jag tänker att det var det som också Erik Pelling var inne på tidigare här i diskussionen om att när man tittar på vad är en hållbar energiförsörjning så har de här 3 dimensionerna. Att energitrygghet är otroligt viktig, den miljömässiga påverkan är otroligt viktig och kostnaderna är otroligt viktiga också. Och alla de här 3 behöver man ha koll på och de måste vara i balans med varandra. Och det som har hänt nu i omvärlden är just att sett i ett europeiskt perspektiv så har ju energitryggheten blivit ett stort problem när Ryssland har invaderat Ukraina och därmed så vill ju inte vi handla med dem längre. Och så är Europa väldigt beroende av både kol och gas för det här och Vattenfall, som sagt vi har ju verksamhet i Berlin då och Tyskland har ett väldigt stort beroende av gas. Från Ryssland, 40% av all gasanvändning i Tyskland kommer från Ryssland och där är ju perspektiven annorlunda. Det som vi vill göra med Berlin är ju att göra det som vi har gjort här i Uppsala. Alltså att vi ser ju också, precis som Erik också sa, att se det här är en möjlighet att visa upp vad man kan göra. Hur skulle man kunna ha fjärrvärmen i Berlin på samma sätt som i Sverige? Och det är den omställningen som vi jobbar med. Den kommer nu att behöva komma under ännu mer tryck. Om vi fortsätter att utmana er lite grann i hållbarhetsfrågan här. Fjärrvärmeverket är ju ett fantastiskt exempel på fossilfritt, men det krävs ju transporter till det. Det kommer koldioxid från skorstenen och sen hörde vi också att det finns en del utmaningar i att det finns plast i hushållsavfallet. Så det känns ju, hur hållbart är det om jag ställer den frågan? Och det är utmaningar allting, men vi försöker ju lösa bit för bit. Och som du säger, transporterna står ju för ungefär en tredjedel av Sveriges utsläpp. Och därför har ju Vattenfall varit engagerad väldigt länge i att hjälpa till att elektrifiera transportsektorn. Och som inte alla känner till, vi har till exempel haft ett joint venture med Volvo personbilar så att den här plug-in hybridteknologin hade ju inte funnits i Volvo-bilarna om vi inte hade haft det samarbetet. Så det är ett exempel. Och sen så tittar vi
vi på alla de här olika materialen som ingår, hur vi kan hjälpa till och skapa fossilfria material. Men jag tror att en viktig nyckel, och där är ju liksom fjärrvärmen väldigt viktig, är att vi måste börja koppla ihop olika system. Så att vi kan försöka hitta överskottsvärme någonstans, och det kan vara att man kyler ner en lagerlokal eller ett datacenter. Den värmen kan man se till att istället för bara släppa ut den, kan man föra in den och nyttiggöra den i fjärrvärme, och då slipper man ju ha färskt bränsle in där. Man kan också hitta andra sätt liksom hur man just kopplar ihop systemen och optimerar på ett mycket bättre sätt. Så det finns mycket saker man kan göra, men där är ju samarbeten är ju nyckeln till det. Ulrika, samarbete över länders gränser inte minst. Nej, absolut. Och det är ju verkligen en styrka och en förmån att få i min roll och få se möjligheterna som vi har. För lite som Annika var inne på, fjärrvärme, det är ju det här med att man har rörledningar med hett vatten. Hur man värmer upp det finns ju alla möjliga lösningar. Man kan använda överskottsvärme eller returträ som vi gör här, eller många andra delar. Och i Vattenfall, om man tittar över alla våra länder, så har vi egentligen vi använder all möjlig teknik. Och att kunna nyttja det för att göra det bästa för den lokala marknaden där den finns är, men det är det man kan göra om man också har en internationell verksamhet. Jag tror också, ska jag säga, det är 15 kommuner i Sverige som vi försörjer med värme, så även i Sverige, i varje enskild kommun, så är ju vad man har tillgängligt lokalt är olika. Så att därför ser det energimixen ser olika ut i varje stad i princip. Men jag tänkte vi kanske skulle plocka upp det där du sa även att koldioxid kommer ur skorstenen. Jag tänkte du skulle säga det. Så den ska vi inte missa. Nej, därför att även där så tittar vi på vad vi kan göra. Och det finns flera olika varianter. Ett väldigt spännande projekt det vi faktiskt nämna lite, nämligen att vi planerar att samla in koldioxiden ur skorstenen här. Att transportera den så att vi kan slå ihop de här koldioxidmolekylerna med vätgas och därmed skapa flygbränsle. Och det är ett spännande samarbete vi har tillsammans med Shell, SAS och Lanzatech. Och det som blir spännande här är att genom att återanvända koldioxiden och bilda nya kolkedjor, nu låter jag som den riktiga kemist är, men att göra det istället för att dra upp ny olja i backen och se till att kracka den för att få ordning den till flygbränsle. Så att det här är ju ett sätt att återanvända det som är ett problem, nämligen koldioxiden, till att bli ett nytt bränsle som vi kan använda för att flyga. Vilka fantastiska möjligheter det finns. Bara man har tempo nog, eller hur Ulrika? Ulrika, stanna kvar. Annika kommer att lämna oss strax. Du får väl gå vidare till dina kollegor och njuta av kundindexet och se vad det får jag göra ett tag vad till. Ni ska göra i nästa steg. Och skapa lite fler samarbeten. Precis. Tack för det, Annika. Då tycker jag att vi tar ytterligare ett besök i verket, och där finns Daniel och Mattias. Välkomna tillbaka. Jag vet inte exakt vad Mattias är just nu. Han är och skruvar på någonting, skulle jag tro. Men jag tänkte att jag ska ta och prata lite om samhällsperspektivet med det fantastiska bygget Carpe Futurum. Så att jag gör det här på mitt sätt. Kör! Yes! Wow, kul att vara här, mitt i Uppsala. Fjärrvärme är ju någonting som inte alltid syns, va? Vi värmer upp mot 90% av alla flerbostadshus här i stan. Men det man inte tänker på, det är att vi värmer många andra landmärken också. Inte nog med att det är biblioteket här, men även domkyrkan, slottet. Men om man tittar här längs med vägen, under här så går det värmeslingor som gör att invånarna här i Uppsala kan färdas tryggt och säkert med bil och cykel. En fantastisk grej som gör att värme från Carpe Futurum kommer hjälpa samhället här i Uppsala. Nej hörni, nu ska jag hitta Mattias igen. Nu kära tittare, nu är vi tillbaks på sajt igen. Och Mattias, här gömmer du dig. Jag har letat lite efter dig. Ja. Men, vad pysslar du med nu då? Jo, men när du har varit ute och irrat så har jag städat sajt lite här. Har du städat? Och liksom fortsätter på det här kretsloppet. För vi måste ju ta hand om sånt här trämaterial även från vårt bygge liksom. Mattias, jag tänker på samhällsperspektivet då, nu när vi har byggt Carpe Futurum. Vad innebär det för folk? Nej, men det betyder ju jättemycket för oss här i Uppsala. För när vi har bytt bränsle då, från torv till biobränslen, i och med att vi har byggt de anläggningar vi har gjort i Uppsala, så har vi minskat våra fossila koldioxidutsläpp med 200 000 ton per år. Wow. Alltså 1 miljon på 5 år. Det är väldigt stort för oss. Ja, men det är otroligt bra.
Hörru du, jag vill också tacka dig för att du tog mig runt det här. Det är ju lite av en dröm som går i uppfyllelse, bara få se det här inifrån så att säga. Så stort tack för din tid. Och jag vill också passa på att tacka er tittare för att ni har följt med oss nu och lämnat tillbaka till studion. Ja, då får jag tacka er för att ni tog med oss på den här rundvandringen. Ja, nu vet ni hur det här funkar. Efter Daniel och Mattias rundvandring så kommer jag med frågor. Och här kommer de, 2 stycken på raken. Första lyder, hur många procent av Uppsalas bebyggelse värmer verket varje år? 4 alternativ. Första är 60%. Det andra är 75%. Det tredje är 80%. Och det sista alternativet, svarsalternativ D, lyder 90%. Vad är det rätta svaret? Och nu ser jag faktiskt att ni deltagare har lärt er the drill. Så majoriteten har svarat rätt och rätta svaret är 90%. Fantastiska 90%. Nästa fråga då. Hur minskar vi de fossila koldioxidutsläppen inom de kommande 5 åren i Uppsala? Alltså hur mycket minskar vi dem? Då har vi 4 alternativ igen. Första, A. 750 000 ton. B. 1 miljon ton. C. 680 000 ton. Eller svarsalternativ D. 1 100 000 ton. Vad svarar ni på det då? Ja, staplarna växte och sen är de helt stilla, vilket innebär att alla har röstat klart. Och majoriteten visste även denna gången att det rätta svaret är 1 miljon ton. Tack! Jag har lärt mig mycket av att hålla igång den här quizen faktiskt, måste jag säga. Lovisa, välkommen tillbaka. Och Ulrika har vi med oss från förra panelen. Och Ulrika, nu får du hjälpa till här. 1 miljon ton, alltså jag kan inte riktigt greppa hur mycket det är eller hur lite det är eller hur man ska uttrycka det. Kan du ge oss någon bild vad det motsvarar? Nej, men 1 miljon ton, det är mycket, bara för att säga det. Och som en jämförelse så hela svenska inrikesflyget innan pandemin var 0,5 miljon ton. Så det motsvarar ju dubbelt så mycket som ett helt års inrikesflyg. Och det tänker jag säger någonting om hur stor skillnad man kan göra med den här typen av investeringar. Verkligen. Tack för den bilden. Nu fattar man verkligen hur stor den siffran är. Nu har nästan den här timman gått. Jag trodde jag kunde rätt mycket om verket. Man lär sig hela tiden saker om både det här och just energi. Men vad tar ni med er och hur summerar ni den tanken när ni går härifrån? Vad vill börja med dig, Lovisa? Ja, jag tänker dels på den här biten med det fantastiskt minskade klimatavtrycket och att alla fjärrvärmekunder är med och är ju en del av den här lösningen. Och jag kommer också tillbaka till det här med delaktigheten. Vi har fått se många olika människor här idag på scen. Vi har fått se anläggningen och allting. Men det är verkligen så många samarbetspartners. Det är så många medarbetare. Våra kunder som ju är en fantastiskt viktig del i systemet som jag någonstans vill rikta ett stort tack till. Det är tack vare allas långa, svåra, roliga jobb och samarbete tillsammans som vi står här idag och kan se tillbaka på en så fantastiskt lyckat projekt och ett så pass bra läge för Uppsala och för värmeverksamheten och Vattenfall som vi har här idag. Så det är verkligen vad jag tar med mig. Ja, och utöver detta då, Ulrika? Nej, men det har varit en härlig dag. Fantastiskt att få stanna upp och fira och verkligen att det här nu är verkligen snart i alla fall hoppas jag invigt. Och då, det som jag tar med mig är att det här ska vi göra i resten av Europa också naturligtvis. Och under den situationen vi är nu med hela den energiotrygghet som vi nu befinner oss i så är det här verkligen en inspiration. Att det här ska vi göra på fler ställen. Det ska du gå hem på måndag och jobba på. Absolut. Att ta med mig Uppsala kan verkligen vara en förebild här. Vad säger damerna? Är verket invigt nu, Lovisa? Ja, i princip snart så. Men med tanke på att vi försöker skapa ett fossilfritt liv inom en generation så är det faktiskt inte riktigt vår uppgift. Carpe Futurum är just för framtiden till, som namnet lyder. Så jag tänker att vi lämnar över den uppgiften till nästa generation. Härligt. Då gör vi så.
Jag måste säga ja, applådera. Visst får man gåshud av detta? Ja, det var en fin inviktning. Och det här är ju ett historiskt ögonblick. Känslor, vad känner ni? Ja, man blir ju nästan lite tårögd och faktiskt. Jätteglad och fantastiskt denna långa resa och vi står här idag. Och det är hopp för framtiden faktiskt. Ja. Säger du detsamma Ulrika? Absolut. Det är en sån här sportfråga. Hur det känns. Det känns härligt. Underbart. Ja, men jag tänker faktiskt här med energi är ju väldigt spännande också. Och vi hade ju en quiz som jag gärna vill se hur svarsstatistiken såg ut överlag. Och jag menar, det är ju jättehärligt att se att majoriteten hade koll på svaren. Sen de här övriga 21%, ja, det kan vara olycksfall i arbetet eller det kan vara något annat. Men oavsett så finns det medicin för detta också, och då är det nämligen så att på Vattenfalls hemsida så kan ni gå in och få en alldeles speciell virtuell tour. Och jag tror där kommer också adressen. Och jag vet att jag gärna skulle ta en sväng till faktiskt på Carpe Futurums egna rundtur. Ja hörni, då är det ju faktiskt så här att det återstår egentligen bara för oss att tacka för att ni har varit med oss idag. Ett historiskt ögonblick vill jag säga ännu en gång mot en mer hållbar framtid för alla. Det är så häftigt att få vara med om det här. Jag vill också säga att på samma länk som ni är nu så kommer 14.30 seminarier som ger er ytterligare fördjupning kring fjärrvärmens betydelse. Ni kan alltså gå ur länken eller stanna kvar, men vi är på samma länk för alla er som vill höra Johan faktiskt komma tillbaka och berätta mer. Lovisa, Ulrika, tack så mycket. Lät fint, Lovisa Ulrika blev nästan ett dubbelnamn där. Tack för att ni kom hit. Lycka till får jag väl säga till er. Lycka till alla ni som har tittat och tack för att ni var med oss idag.